Okej, okay. Jag klappar. Nej. Det var en bra klapp. Okej. Okay. Hej! Hallå, hallå! Vi borde ha en liten tekopp eller någonting. Ja, just det. Det kanske jag har. Vill du ha lite av mitt vatten? Sure. Coolt. Vad riktigt poddigt det blev nu. Det där porrhjulet var väldigt bra. Jag vet inte om du hörde det. Ja, just det. Ja, men, ja. Det kanske fångades. Jag vet inte. Den stötte sig. Jag tappade den på en sten. Jag gjorde exakt samma sak med min vattenflaska. Ja, var den i glas? Nej. Nej, det var också en sån metall. Och på den står det: alla är så jävla inne. Jag vill bara vara ute. Bra. Men okej. Okay. Välkomna till det tredje avsnittet av Inget om allt. Ja. Och du var med i förra avsnittet. för två år sedan. Två år sedan, ja. Mitt under pandemin. Ja. Mm, vilken grej. Ja, vilken grej. Mm. Alltså så... Discord. Ja. Mm. Eller public service där. Det finns många andra bra. Mumble, Teamspeak. Men ja, jag tänkte ju då idag att vi skulle prata om samhälle och... Så konstigt. Det kommer ta ett tag för mig där. Ja, det är väldigt, väldigt hurtigt utomhus idag. Ja, samhälle och människosyn. Och jag tänker att en bra liksom inledande fråga kan ju vara: är Sverige rättvist idag? Mm. Ja. Men så här, vad är rättvist då? Är det ju alla har samma förutsättningar? För alla lever likadant, det gör vi ju inte. Nej, exakt. Rättvist är en så jävla dum sak egentligen att säga. För det kan ju vara någon vinner på lotto. Och liksom, det var inte så rättvist. Nej, exakt. Men alla hade samma förutsättningar att vinna på Triss liksom. Mm. Men okej, okay, om vi istället frågar, har alla samma förutsättningar för att göra ett liv i Sverige? Mm. Det vill jag ju säga nej på. Ja, men. Ja. För. Ja. Ja. Vad tänker du då? Alltså, det känns som att det... Om alla hade haft samma förutsättningar så skulle vi inte se de stora klyftorna som vi ser idag. Mm. Eller är de bara där på grund av olika ambitionsnivå? Och alla skulle kunna ta sig till vilken plats som helst i livet liksom. Mm. Om de bara gav sig fan på det. Det känns inte så. Nej. För då borde inte demografin vara så tydlig. Eller så här, andra generationens invandrare borde ju haft samma förutsättningar. Hade de haft samma förutsättningar som infödda så borde man se liksom ungefär jämnt i de olika samhällsklasserna. Ja. Right? Ja. Bara kolla som ett praktiskt exempel på en orättvisa. Eller på något sätt. Ja, jag vet inte om det är orättvist. Men det bara blir så. Och det känns lite orättvist. Att du och jag har ju båda studerat på universitet. Mm. Mm. Och det är ju inte direkt en representativ grupp av samhället. Om man tittar på alla som har en eftergymnasial utbildning. Utan det är rätt sällan som det är andra generationens invandrare. Och det är oftast personer som har föräldrar som också har en eftergymnasial utbildning. De två kanske hör ihop visserligen. Men yeah. Right. Ja, för just angående om föräldrar har eftergymnasial utbildning, det kan ju liksom, alltså varje familj har sin egen kultur. Mm. Och jag kommer ju, det är lite intressant, min pappas sida av släkten är inte
traditionellt akademiker. Men mammas sida är det. Så jag har haft mycket mer påhejning i liksom mina bravader på Chalmers och så här, från den sidan av släkten. Men växte upp med liksom, gör vad fan du vill med ditt liv. Mm. Ungefär. Men liksom, ja. Tack vare mammas sida av släkten så blev det något. Jag har liksom alltid haft Chalmers som mål liksom. Ja. Sen grundskolan liksom. Det är dit jag vill. Och det är därav. Mm. Men det är nog rätt. Rätt. De flesta har nog inte en universitetsexamen som mål tidigt i livet, tänker jag. Mm, jag menar, jag tror inte det är jämnt fördelat över samhällsgrupper eller så. Nej, visst, ja. Visst. Mm. Okej, okay. Så det är inte helt rättvist då? Hur löser vi det? Jag konstaterar att det. Men vad är de stora problemen då? Vad leder orättvisa till? Vad gör det? Ja, folk är sura på varandra kanske. Ja, det är definitivt en grej. Känns orättvist. Känns orättvist, ja. Ja. Jag kan ju tänka att orättvisor som uppstår på grund av ojämna förutsättningar. Det är bara en typ av orättvisor. Och folk kommer vara sura på varandra oavsett vad det är som orsakar orättvisorna. Mm. Liksom, om du har haft samma chans att bli en verkställande direktör för något megaföretag. Mm. Men så är du fattig liksom. Mm. Så kommer du fortfarande vara, känna dig bedragen av de som är högt uppsatta på företag. Mm. Men är inte grunden där då är att, jag menar, vi kanske hade rättvisa förutsättningar, men vi kanske nu då, på grund av yrken liksom, så har vi orättvisa livssituationer i dagsläget. Mm. Och då kommer man ju på något sätt, om vi nu ska dra in samhällssynen eller, att vi har ju på något sätt ett samhälle där orättvisor är lite inbyggt i strukturen. Sure, sure. För det, hela poängen är att så här, ja men, varför strävar man efter saker? Ja, men det är ju för att man ska kunna få det bättre än andra då. Mm. Och det är orättvist. Eller hur? Right. Det är ju ofta inte... Jag jagar kanske inte en löneförhöjning för att det skulle göra mig gladare, utan kanske mest för att jag jämför mig med andra. Som ett exempel då. All right. Är det en vanlig take på varför man vill ha en löneförhöjning? Jag vet inte. Men jag tänker mig att man jämför sig. Ja, sure. Och du vill liksom inte hamna i en situation där någon annan har en högre siffra än dig. Och, mm. Ja, det där är ju den individuella motsvarigheten till kapitalism, right? Eller den bra sortens kapitalism. Jag vet inte om det är bra, men... ja, men vadå? Den bra sortens kapitalism är ju att företag vill vara on the edge. Ja. Och liksom få kunder till sig. Och därför göra bra produkter. Eller bra tjänster. Eller vad det än har. Bra för deras konsumenter. Eller för deras kunder. Ja. Ja, men visst. Eller fast egentligen är det ju deras ägare i slutändan, men ja. Ja, då är du inne på den dåliga sorten ska bli. Okej, förlåt. Jag backar. Låt oss säga att det är för deras kunder då. Den fria handeln liksom, så som man målar upp kapitalism, som när man pratar för kapitalism. Ja. Men just att det är den individuella motsvarigheten. Om det finns orättvisor så kommer folk vara mer motiverade till att göra bättre ifrån sig. Ja, på sätt och vis kanske det är så. Vissa yrkesgrupper, till exempel verkställande direktör då, det kanske inte är någon som hade velat vara det om man inte fick en fet check i slutet av månaden. Nej, det tror jag ju absolut. Det tror jag. Eller så här, okej, så det finns säkert några så här elitledare som bara älskar att leda och som hade tagit det är liksom utan betalt liksom. Ja, det är så jävla kul att leda liksom. Ja. Men jag menar,
många som är i högt uppsatta positioner på företag gör det säkert för den feta checken. Mm. Men min tanke är mer, gör de det för att ha en fetare check än deras andra anställda? Eller gör de det för att ha en fet check så att man kan unna sig en resa med familjen liksom? Att det är en mera personlig motivation eller om det är en rättvis grej. Jag vet inte, vi kanske spårar lite, men så här om man nu gör det för att kunna åka på semester eller något sånt. Jag menar, varför kan man inte åka på semester annars? Alltså det är ju någon slags orättvisa där då. Att vissa som jobbar för det och siktar in sig på rätt områden och kanske jobbar hårt också för den delen. Eller bara har tur i livet. De får liksom rätten då, eller möjligheten att åka på semester. Medans andra personer i andra yrkesgrupper kanske inte får det. Och där har vi ju då liksom en orättvisa, men ja, om det skulle vara rättvist så är ju alternativet då att oavsett hur mycket du jobbar så får du bara åka på en semester om året. Eller vi kanske inte har råd med någon semester. Så, för alla måste ges möjligheten att åka på semester. Okej, okay, sure. Förstår du vad jag menar? Alltså, jag antar att jag förstår vad du menar. Dock tror jag alla, vi hade haft råd med många semestrar. Men ja, men det känns inte riktigt som att alltså, det besvarar funderingen. Åker man på semester, alltså man kan bara gå till nästa steg då. Åker man på semester för att andra inte gör det eller för att se häftiga grejer och ha det soligt liksom en vecka? Ja, men jag tror nog att man gör det för sig själv eller för att förverkliga självförverkligande. Och i så fall så skulle jag vilja dra det till att hade samhället varit vi kan säga rättvist, även om det inte betyder någonting. Hade samhället varit rättvist så hade folk ändå velat ha högre löner. Inte högre än andra, utan högre än vad man just nu har. Men vad blir då en hög lön? Eller varför ska man ha det? För att kunna åka på semester? Ja, eller köpa något gott eller vad fan som helst. Men om alla inte har samma lön så är det orättvist då? Ja, alltså jag menar inte att det lät i alla fall i början av den här diskussionen som att orättvisorna i samhället var en drivkraft för att få högre lön. Ja, just det. Ja. Right? Att det är för att Bob har så hög lön som jag vill bli befordrad och göra bättre ifrån mig. Ja. Fan. Men ja, nej, det kanske inte kommer från det, men samtidigt så vi åker ju på väldigt mycket mer semester idag än vad vi gjorde för 50 år sedan, vill jag påstå. Ja, definitivt. Och då tänker jag att vi kanske lite vill åka på semester för att andra gör det. Ja, det kanske inte har med orättvisa att göra, men mer att vi förstår att ja, det är en grej man kan göra. Eller så känner vi att ja, man har ju inte levt om man inte har sett Rom. Lite så kan nog jag känna ibland. Yeah, right. Ett socialt tryck. Jag har aldrig varit i Nordamerika. Liksom. Nej, visst. Det ligger definitivt någonting i det. Jag har besökt ställen mer för att eller så här, det finns ställen som jag har besökt mer för att ha varit där än för att jag var intresserad av att se det personligt. Jag tänkte lite på en annan grej angående orättvisor i samhället. På något sätt så krävs det ju att det finns företagsledare, politiker och klasser för att
ha ett effektivt samhälle. I och med att du bäst styr någonting genom hierarkier. Mm-hmm. Right. Det, om hela Sverige hade varit helt hierarkiskt platt. Ja. Så hade det varit nästan omöjligt att få igenom någonting någonstans. Ja. Ja. Kanske det. Ja. För det betyder basically ingen har en chef. Ja. Alla gör vad de vill. Ja, antingen det eller alla gör vad de känner behövs. Mm. Och det blir väldigt ineffektivt väldigt fort. Right? Jag antar det. Men samtidigt så kanske vi inte... Vi kanske har råd med att vara ineffektiva. Hur menar du? Jag tänker att ibland fascineras jag lite över att vi har så många människor som jobbar i Sverige. Görget. GFS:erna har äntligen fattat vart vi är. Det är inte jag. Det är... Nej, men det finns så många yrken. Folk gör så mycket saker. Alltså, det är så många som jobbar på ICA liksom. Ja. Och jag menar, det är väl bra att man jobbar på ICA, antar jag. Men det är samtidigt så här, jag tror att om alla gjorde vad de ville, tror jag vissa i delar av samhället bara hade typ försvunnit, liksom. Delar av samhället som då kanske majoriteten tycker är onödiga eller någonting. Ja. All right. Jag minns inte riktigt vad din fråga var. Nej, men fan gör det? GPSen stödde mig. Jävla GPS alltså. Men alltså, för det skulle ju gå att tänka sig ett samhälle där alla har ungefär liknande yrken som vi har i ett modernt samhälle nu liksom. Mm. Vissa är chefer, vissa är arbetare, vissa är knegare och så här, va. Men timlönen är densamma överallt. En politiker och en vd och en svetsare har samma timlön. Mm. Så mycket de bidrar till samhället, så mycket får de betalt för i tid. Mm. Hade det funkat? Är det en möjlig samhällsmodell? Eller måste det vara så att ett viktigt yrke har en högre lön än ett mera ersättningsbart yrke? Alltså, problemet är väl att då belönar du helt plötsligt människor inte utifrån deras prestation utan från deras, eller vad man har för förväntningar på dem. Jag menar, det är väl ett praktiskt exempel är väl att du har liksom en workforce av människor som jobbar på en arbetsplats. Och sen tar du kanske det här kanske främst appliceras på kontorsarbetsplatser egentligen, så tar du någon av dem som presterar väldigt väl och liksom gör bra ifrån sig, och då tänker du att bra liksom, det här är en driven person, han eller hon kan bli chef, och så blir den personen chef istället, men den personen kanske är en urusel chef, men nu har de högre lön, så det är vad de har strävat efter då ekonomiskt, att komma upp i hierarkin, och då har du en chef som inte är så bra på chef, men ändå får en högre lön än när de gjorde någonting som de faktiskt var bra på. Ja. Yeah. Och det pratar man väl om ibland, att så här, promoted to stupidity eller någonting sånt. Att man liksom befordras i liksom ett företag eller en organisation tills man är så pass dålig på sitt jobb att man inte kan få en befordran. Ja, okej. Ja. Och det är, så jag vet inte om det är så effektivt i dagsläget heller att vi liksom ger mer lön till folk som det är arbetsgrupper där vi behöver färre, exempelvis då chefer eller toppolitiker eller så. Så jag är inte helt säker på att det hade fungerat sämre om vi bara lät folk göra lite vad de ville och så fick alla samma lön. Sen vet jag inte om man vill att alla ska få samma lön. Jag vet inte om det är rätt väg att gå.
Ja, det tar ju väldigt mycket bort motivation till att prestera bättre per timma. Om man har en timbaserad lön. Så är det. Mm. Men om man har en ett motsvarande system fast prestandabaserad lön. Ja. Det är lite svårt att mäta. Hur vet egentligen man... är ju jag lite emot här att man ska jobba för sin lön. Jag gillar ju tanken på att man ska jobba för att man faktiskt vill göra sitt jobb. Right. Man tycker det är kul och givande, kanske personlighetsutvecklande. Och går till jobbet och verkligen ser fram emot det. Så går man dit, gör någonting man tycker är kul. Och sen går man därifrån. Och sen fick man pengar för det. Ja, ja, bra liksom. Right. Och vill man någon gång göra något annat så kommer man att göra det istället. Det, risken är ju att typ ingen vill jobba på Hemköp på söndagar. Och sen är Hemköp stängt på söndagar. Liksom. Men, ja. Alltså jag skulle säga att den stora risken är att, 90% håller inte med dig. Och vad gör de då? Jobbar för sin lön. Ja, jo, jo. Ja, absolut. Ja. Och jag jobbar ju också till stor del för min lön. Men det hade varit häftigt om vi inte gjorde det. Och ja, men visst. På något sätt kan jag se det som, ha det som mål att jag vill väl egentligen ha ett yrke där jag inte jobbar för min lön, utan där jag jobbar för att det är kul. Mm. Och ett annat, en tanke om det här är ju, vad hade hänt om vi hade medborgarlön? Ja. Om vi gav alla människor till och med pengar för att ha ett hem och ha mat och kläder. Liksom. Eller kanske ändå bättre att vi bara gav dem de sakerna. Så kan man inte spendera på något annat. Det är definitivt bättre. Det är definitivt bättre. Jag tänker framförallt på drogmissbrukarna. Ja. Yeah. Men... ja, vad hade folk arbetat med? Det är inte som att folk hade suttit hemma och bara rullat tummarna. Det kanske man hade gjort de första 2 veckorna. Mm, yeah, right. Men sen, jag menar, ingen klarar av att göra det liksom. Hur länge som helst. Ja, nej. Det är lite det man kanske oroar sig för när robotar ska effektivisera hela världen hur mycket som helst. Ja, men det är också rätt sjukt att folk är oroliga för det. Att så här, AI tar våra jobb. För ofta ser man, och det är allmänt, det appliceras på allting, de tar våra jobb. Att man är på något sätt rädd för att bli av med sitt jobb. Men det är lite skevt, för det du är rädd för är inte att bli av med jobbet. Det du är rädd för är att bli av med mat och husrum. Liksom. Mm, det är nog det majoriteten är rädda för, men jag har en annan take. Ah, okay. Men så då, när AI tar över våra jobb, då är det bara att luta sig tillbaka. Du kan fortsätta få din lön. Vem säger att du inte ska få din lön? Ja. Nej, visst. Klart du kan få pengarna liksom. Ja. AI vill inte ha några pengar. Nej, exakt. Och detta är ju en teknologisk utopi. Ja. Där det inte är ett företag som driver alla AI och vill kosa in på det. Liksom. Ja. Right? Ja. Utan när AI faktiskt är där för mänsklighetens better, eller greater good. Liksom. Mm. Men... alltså, jag är ju lite mer orolig för vad du pratar om. Man sitter hemma i 2 veckor, sen vill man göra något annat. Mm. Om alla liksom knegar jobb borta, och det som finns är typ, du kan vara proffsatlet, för det kommer inte AI kunna ta över. Nej, och du kan vara konstnär. Ja. Det kanske AI kan ta över, det verkar kanske närmare och närmare så. Men liksom så här... det du kan göra med din fritid är bara liksom saker för dig själv, basically. Ja. Hur blir det när folk liksom inte kommer på vad man ska göra? Alltså, jag är en ganska lätt motiverad man. Mm. Om jag sitter hemma och rullar tummarna så kommer det bli en YouTube-video den dagen gjord liksom. Mm. Eller så skriver jag en dikt eller vad fan som helst det kan vara liksom. Men det är inte alla som gör det. Nej. Många liksom har sitt jobb som sitt syfte mer eller mindre. Mm. Och
om man får för mycket fritid så blir det bara så känns det mer värdelöst. Mm. Och jag tror ju till exempel att liksom under den industriella revolutionen när alla jobbade 12 timmar om dagen liksom. Ja. Så var det väldigt få som hade självmordstankar. För man hade sitt jobb att tänka på hela tiden. Mm. Men om man inte kan göra något nyttigt för samhället. Om sanningen är att om du dör nu så är det skitsamma för samhället liksom. Mm. Så kommer vuxna aborten öka något enormt. Ja, alltså kanske liksom. Men... ja. Ja. Det är min stora oro med liksom AI-utopin. Mm. Men då... ja, för mig låter det som att det du målar upp som en AI-problem med AI-utopin låter ju som att du målar upp en dystopi idag. Där människor lever för sina jobb. Men ja, de tycker kanske inte nödvändigtvis att sina jobb är roliga. Utan, men de behöver den här distraktionen 9 timmar om dagen för att kunna leva. Ja. Då tycker jag vi har andra problem. På något sätt. Då är det ju att människor, alltså du vet den här behovstrappan liksom, så här självförverkligande när man kommer dit. Det ska inte bara vara jobb typ, utan man ska ju kunna förverkliga sig själv genom någonting annat. Mänskliga relationer. Men vem är jag att säga vad andra personer ska förverkliga sig eller vad de ska bli glada av. Men på något sätt, ja, jag vet inte. Det måste finnas någonting man vill göra. Om man inte vet vad man vill göra, då kanske man, ja. Problemet kanske inte är att det inte finns någonting de vill göra, utan bara att de inte vet vad det är än. Nej, jag hoppas det. Ja. Det känns som att vissa kompisar man pratar med bara inte har en dröm, ett drömjobb eller en plan för sitt verklighets, sitt självförverkligande liksom. Mm. Nej, det blir lite slentrian över det hela liksom. Det är bara, man går till sitt jobb och sen, ja. Hem. Vet du vad du skulle vilja göra om det inte fanns jobb kvar? Nej. Inte 100. Men jag menar, jag hade nog gjort mycket saker närmare naturen och varit mer i naturen. Mm. Jag hade också spenderat mer tid med min familj och vänner och sånt. Right. Men jag tror också att exempelvis, för jag ja, jobbar med mjukvara liksom. Och tycker det är rätt kul ibland. Ja. Yeah. Och jag tror definitivt jag hade gett mig på liksom, någon form av open source utveckling. Mm. Och det är en sak jag ofta tittar på när jag tänker på såna här saker. Att, ja, men vad hade hänt om vi hade medborgarlön eller om folk fick göra vad de ville. Titta på open source mjukvara. Titta hur mycket det finns. Okay. Och det är folk som gör det här på sin fritid. För de tycker det är kul. Och de bara ger det till mänskligheten. Ja. Det är ganska, alltså så här, när man kollar på typ Linux och Blender liksom. Ja. Blender är liksom, ja, det är helt sjukt vilket komplett och rejält program det är. Och de som gör det liksom utan lön egentligen. De lever kanske på donationer, men ja. Det är liksom... de kanske har andra yrken liksom. Ja, det är bara... alltså, ja. Och det är så vackert. Det är jättevackert. Jag tycker att open source är det bästa vänsterprojektet som någonsin drivits. Ja. Och alltså, många open source entusiaster som kanske blir sura nu när du kallar det för vänsterprojekt. men det är ju det är exakt vad det är. Ja, alltså, det är liksom
alla ska få ta del av detta. Men, ja. Men det fina, alltså det som gör att det är så lätt att ha det som ett vänsterprojekt, det är ju att att ladda ner en kopia av Linux. Mm. Det är ingen som behöver tillverka den. Den nej. Kostar ingenting. Nej, precis. Alltså mjukvara, information. Det är bara att dela med sig av information egentligen. Ja. Men det är också så här, hur häftigt, för när man tidigare har haft liksom konflikter mellan kapitalism och marxism eller kommunism liksom, så har det alltid varit ja, men du får det ena eller det andra i en nation. Alltså kalla kriget är ju liksom, eller ja. Hela den grejen med USA och Sovjetunionen liksom, det är den klassiska grejen. Och liksom ryssarna levde i kommunism och amerikanerna levde i kapitalism. Mm. Men det sjuka med open source är att det ligger på samma medium som motsvarande kapitalistiska saker. Mm. Så jag kan välja att gå och köpa en 3D-modelleringsmaskin för 20 000 kronor eller en licens på 1000 kronor i månaden liksom. Mm. Eller ladda ner Blender. Och de är lika bra. Och de finns båda på internet. Ja. Det är så konstigt att de två världarna existerar samtidigt. Ja, och att de ens kan konkurrera. Ja, ja, ja. För vinnaren är så självklar när man tittar på det. Ja, ja. Men så blir jag ibland med hur Windows ens kan finnas. Liksom, när det kostar så mycket pengar i jämförelse med Linux. Och jag menar, det är ju lätt för mig att sitta här och säga det som Linux-entusiast. Liksom. Men jag tror ju på något sätt att anledningen till att vi använder Windows-datorer är för att Windows var, de var ute tidigare. Yeah. Och de fick in alla företag och alla skolor etc. i hela fucking världen på det här. Yeah. Och nu sitter alla här. Och bara kompetensen är där, så då bara fortsätter vi. Och därför så gör alla det i privatlivet också. Och där helt plötsligt har liksom kapitalismen spelat ut open source-världen. Det är ganska lustigt hur Microsoft nu sitter i en sits där om de gör det svårare att cracka Windows så kommer hela deras användarbas dö ut. det kan vara så. Men det är typ en, jag menar, jag hade lätt kunnat se att Microsoft gick ut och bara, nej men vi Windows är gratis för alla privata användare. Liksom. Det kostar bara för företag och organisationer. Det känns... För alla företag och organisationer hade varit tvungna att betala de här licenserna oavsett hur dyra de är. För det finns ingen kompetens på något annat. Just det. Ja. Det där är ju... Det är typ det som... Det finns några andra mjukvaror som kör på just den strategin. Mm. Göra det gratis. Alltså, okej, så typ TeamViewer... Ja, kanske. Ja. Och Discord kommer säkert göra det. Du tror det? Ja, det tror jag. Jag bara sitter och väntar på att Discord goes bad. Alltså. Nu, på tal om Discord goes bad. Jag såg en tweet av Discord häromdagen. Nu kan man skicka 25 megabyte istället för 8 megabyte filer. Let's go! Ja. Och så tänkte jag, haha. Här kommer kommentarsfältet roasta dem så jävla hårt. För några år sedan var Discords gräns 25 megabyte. Så liksom, okay. Tillbaka till vanligt liksom. Och ja, det fanns några som typ såhär, haha, Skype kunde skicka 2 gigabyte 2004 liksom. Men majoriteten var bara, let's go Discord, fan vad nice! Äntligen så kan vi skicka 25 megabyte. Vilket också är såhär, man bara, va? Hur kan vi inte, va? Liksom. Hur kan man inte skicka en terabyte om man vill? Liksom? Det kommer ta ett tag, men kom igen. Ja. Det är jättedumt. Ja, på tal om samhällssyn. Ja. Nej, men open source är liksom ett exempel verkligen på att här funkar det ju. Liksom. Och här har folk börjat göra saker för att de vill. Och helt plötsligt funkar det. Och det du sa förut om plana hierarkier. Där har vi det liksom. Vissa av de här större projekten är ju absolut liksom lite toppstyrda kanske. Som Linux och vissa andra säkert också. Men det finns ju också de där det bara är så här. Nej, men... En GitHub med 5000 contributors. Ja, exakt. Som bara
någon lägger upp en issue, någon annan lägger upp en pull request och så någon av så här 100 pers kan mergea liksom och så, ja, ah, nice, det funkar. Ja. Yeah. Tror du det kommer, tror du att det kommer explodera med open source om vi skulle liksom, om hela världen skulle gå till medborgarland? Jag vet inte. Det känns lite som att världen på något sätt redan är lite, eller just open source har redan lite gjort det på något sätt. Folk tycker det är kul och det är så pass lättillgängligt så folk kanske contributar lite på eftermiddagen eller någonting om de, när de kommer hem från jobbet, om de känner att de verkligen vill. Visst, det kanske hade varit en viss uppgång, men vad jag framför allt undrar är, hade vi haft fler områden som blev som open source? Hade vi sett det med konst eller musik? Att folk bara började dela fritt och göra liksom bara, jag gjorde ett riff på min gitarr, här är det liksom. Någon gör liksom ett fett rapbeat över det liksom. Och någon annan ett fett trumpetsolo som hör till. Och folk kan göra de här sakerna det, parallellt eller någonting. Och, det är ganska valt, för ja, kod är inte det enda som egentligen bara är informationsutbyte. Nej, nej. Utan det finns många, många saker som inte kräver fysiska kopior som ska produceras liksom. Verkligen. Och även om man får ner fysiska grejer till bara produktionskostnaden och jag menar, staten bara bjussar på det. Att så här, ah, du vill jag menar, inreda en bil. Liksom. Ah, absolut. You go, man. Ah, och så här, publicera alla skisser online typ, och alla jävla 3D-print-grejer. Liksom. Ah. Ja, okej. Okay. Det låter lite farfetched, men kanske. Men kultur i varje fall, tror jag. För kultur är ju på det stora hela information bara, som vi sprider. Mm. Det finns mm. olika typer, visuell, audiell, men det tror jag hade varit riktigt häftigt att se. Om vi bara såg en explosion av kultur. Right. Ja, det är lite märkligt att det inte har hänt redan. Alltså, det måste ha att göra med att alla artister som liksom kommer igång riktigt blir indragna i ett skivbolag och så är det någon megakapitalistchef på det som sitter och bara, men du ska producera för oss, du får en lön av oss och så tar vi exakt resten. Ja. Man vill ju ha den ekonomiska tryggheten. Och, ja. Mm. För alltså, jag tänker ju, det är de här stora artisterna som liksom kan basically leva hela sitt liv på en konsert. Mm. De har väl egentligen inget riktigt argument till att liksom licensiera all sin musik och nej. Eller finns det driv i det? Barnen ska få ett hus och pension. Ja. Ja, det är väl det. Mm. Ganska sjukt hur många liksom familjer som säkert lever på vad någon farfar gjorde för 60 år sedan liksom. Ja. Och hur många det kommer vara i framtiden. Ja. Jag tänker till exempel PewDiePie och Mr. Beast. De är ungefär lika stora på YouTube. Mr. Beast är en Minecraft-youtuber, eller? Va? Okej! Okay. Va? Eller vem är det? Ja, det var pinsamt. Oh, wow! Okej, okay. Mr. Beast är... När började han på YouTube? Okej, okay, han började med Minecraft. Ja! Yes! han började... Under... Jag har för mig, jag har hört det här. Ja, ja, ja. Han började... tittat på någon med, du vet, Anders. Vad heter det? Anders Cell? Ja, så heter han, ja. Ja. Hans Minecraft-videos kollade jag på ett tag. Och jag har för mig att han pratade om någon... Ah, ja, ja. Okej, okay, ja. Så Mr. Beast började med Minecraft, men det är ju inte det han har blivit känd för. Okay. Han har nu över 100 miljoner prenumeranter och gör typ, alltså dels välgörenhetsstunts och dels ekonomiska stunts. Och vi flyger på de fyra dyraste flygplanen i världen. Jag dricksar en så här stor guldklimp till kypan liksom. Okay. Eller jag betalar för 1000 människors synoperation. Och basically varje video verkar ha en budget på ungefär $2 million. Weird flex.
Ja, och så här, hälften av, eller så här, säg att kanske 3/4 går till bara trycka ut pengar i vad det än är de gör i videon, om det är donationer eller, ja, han planterar 40 miljoner träd eller sånt här också. Nice. men ja, så dels det, och så sen är det hög produktion på de här videorna också liksom, han har ju ett helt team bakom sig och så här. Men liksom, grejen är att alla de reklamintäkter och sponsorintäkter han får från förra videon trycker han in i nästa video och själv lever typ, alltså han har det väl lyxigt liksom. Han kan, det räcker att han tar ut 1% av det här och så är han set for life. Men han verkar inte intresserad av att bygga upp en bank av sina intäkter liksom. Utan allting går tillbaka till videor och man blir bara varje gång förvånad av hur mycket pengar de lägger på varje video. Mm. Och på samma, ungefär med lika många prenumeranter sitter PewDiePie. Han får ungefär lika mycket visningar. Nej, det får han inte. Men liksom, han är på samma order of magnitude. Mm. Och hans videor verkar ha en budget på kanske 10 000 kronor, 100 000 kronor. Max. Mm. Så liksom vilket bankkonto han bygger upp som bara kommer finnas där i generationer framöver. Mm. Han ska bli pappa också, va? Det ska han. Jag tror jag har hört det. Ja. Yeah. Så där har vi en som är set for life. Men ja. Vad gör de här liksom, som bara lever på vad farfars far gjorde. Mm. Mm. Jag känner ingen sån som bara liksom, men vi har väldigt mycket pengar i familjen som vi tar ut 100 000 från en fond varje månad och så lever vi på det liksom. Nej. Nej, jag vet inte om, det känns som att de alla bara sysselsätter sig med att förmögenheten ska växa typ, eller? Ja, det känns som det. Det är nog alltså, en stor del av det. Det blir någon slags kultur av att man ska kunna tjäna pengar typ. Ja, mm. Men jag vet inte. Vad hade du gjort då? Om du blev ekonomiskt oberoende eller medborgarlön eller? Ja, right. Jag hoppas att jag kan vara tillräckligt intresserad av att resa för att det ska kunna bli en grej. Alltså, det känns som att om man gör någonting bara för sig själv hela tiden så kommer man tröttna. Mm. Så liksom, det som kan rädda mig, det är mitt intresse för YouTube och vloggar och så här. Mm. Att försöka dela med mig av, kanske inte bara vad jag gör. Helst vill man ju liksom maxa infotainmentvärdet och inte bara entertainmentvärdet. Mm. Och lära ut liksom på något sätt genom YouTube. För då känns det som att man har, alltså det behöver inte vara mer än liksom någon timme om dagen som man lägger på det säkert för att liksom behålla någon typ av syfteskänsla. Ja. Men det, jag hoppas att det är tillräckligt för att hålla mig road. Mm. Men jag är inte säker. Jag har ju inte riktigt koll på hur det här livet när man faktiskt är nyttig är. Jag har aldrig jobbat heltid någonstans eller haft ett sommarjobb eller någonting. Nej. Än så länge har jag bara lånat från samhället och utbildat mig. Så. Alltså. Jag hoppas inte du får för mycket av en chock. Ja, nej. Ja, just det. Att faktiskt behöva lägga 8 timmar om dagen. Jag är inte taggad. Nej. Det blir ganska galet. Jag hoppas att jag ganska tidigt i min karriär kan börja göra någonting som jag både känner mig duktig på och som jag känner gör någon nytta för mänskligheten. Mm.
Jag är väldigt taggad på rymdbranschen. Mm. Och det känns värdefullt. Mm. Men... ja. Får se vart man hamnar. Men det, så här, det finns ju ändå någonting där. Liksom. Det finns någonting du vill göra. Mm. Du kanske hade gjort det också. Om även om du inte behövde. Right. Men ja. Det beror ju lite på hur mycket man får i medborgarlön. Så här. Om medborgarlön är du får käk och kläder så du klarar dig liksom. Ja. Då, ja, jag kommer kanske vilja uppgradera saker i min dator, i mitt hus, i min van, vad fan det än är. Mm. Och de här liksom, alltså jag är ju ganska prylintresserad. Mm. Väldigt prylintresserad. jag köper det mesta begärnat, så det är någonting i alla fall. Men ja, jag gillar ju att ha små apparater runt mig som gör min vardag lättare och roligare. Mm. Och om liksom budget för sådana grejer inte ingår i medborgarlön. Mm. Så ja, då vill man ju på något sätt extra knäcka i någonting man tror gör något bra för mänskligheten. Också, men kanske inte om det är olönat helt och hållet. Nej. Om det är liksom alltså open source utveckling för rymdindustrin. Jag vet inte om jag är tillräckligt motiverad för något sånt. Nej, då kanske det hellre är att hoppa från en klippa i Kroatien. Ja, det är ju många fina klippor i Kroatien alltså. Det är det. Jag har ingen koll egentligen. Jag har hoppat klippor i Kroatien. Ja, då så. Ja. Mm. Jag har till och med en klippavsats i Pula, Kroatien. I tankarna att nästa gång jag är där vill jag hoppa därifrån. Mm. För när jag sist var där vågade jag inte hoppa från den höjden. Men nu har jag hoppat betydligt högre. Så nu finns det. Hur högt är det? Den är väl 12-13 meter. Det var ändå inte... Nej. Det är överlever man. Folk hoppar ju från den ökända tian på badhus. Så... Ja. Men då finns det kanske inga stenar på båten. Det gör det inte här. Eller? Du det... ser tills du landar. Men det var länge sedan jag var i Kroatien nu. Mm-hmm. Jag har aldrig varit där. Var det? Det är fint. Alltså, ja. Jag får cykla dit. Jag var lite sugen på tågluffar faktiskt. Mm. Det var en tjej jag var i kontakt med lite som kanske ville hyra vanen. Ja. Men när jag insåg hur mycket jag skulle använda den i sommar så insåg jag att det kommer inte gå. Mm. Och så då hade de redan liksom börjat bygga planer på tågluffning genom Europa. Mm. Det är nog jävligt ballt. Ja, jag tror också. Och ja. Det är lite så här konstigt dyrt att åka tåg, va? Jag vet inte hur det är. Tyskland har något jävla supersystem, right? Att de har ju... Jag tror det har blivit faktum nu. Att de har något... jag tror bara de kallar det efter Tysklandskortet eller någonting. Som bara är, det är alla bussar, alla spårvagnar, alla tåg. Och så är det bara en fast avgift på typ så här... om det var typ 1000 spänn om året eller någonting. Man bara, yeah. Boy. Du betalar 12 000 för ett fucking årskort på Västravik. Det är så jävla konstigt att det är så dyrt att åka kommunalt i Sverige och stora delar av världen. Ja, det är sjukt. Och ibland så här går det flyg för typ 50 spänn liksom. Och man bara, va? Vad händer? Ja, det varför kostar det 35 spänn att åka spårvagn? Ja, när biljetten till Landvetter kostar mer ja, än exakt. Landvetter till ja. Budapest eller vad fan. Ja. Nej. Det är konstigt hur, att det kan vara så inkonsekvent i flygindustrin.
framförallt. Alltså att du kan hitta biljetter till avlägsna ställen för 50 spänn och de kan kosta 10 000 spänn. Mm. Medan i, på Västervik bara allting kostar 36 kronor. Mm. 35 nu. Jasså? Jajamän. Jag hörde det var ju det nya kommunrådet som gick in och bara, vi sänker med en krona. Och bara, ah, yes, thank you. Ja, det är inte riktigt den typen av förändring vi behöver för att liksom verkligen lyfta fram. Nej. Alltså det känns som en så här självklar grej som borde betalas av skattepengar. Mm. Jag tänker på det ibland med så här att vi säger att vi har fri rörlighet och så. I Europa? Ja, i Europa så brukar man ju framförallt se liksom över gränser och så. Trots att det är ju passkontroller överallt. Jag vet inte vad de pratar om. Men, men även så här, ja, men man säger väl att man får ju röra sig fritt i Sverige. Men man får, men man har inte möjligtvis möjligheten. Right. För det är ju, jag menar, vi tog oss hit nu liksom med en bil liksom. Med buss hade det nog tagit. Ja, visserligen med tanke på hur svårt vi hade att hitta hit. Men det hade nog tagit ett bra tag med buss. Och det kostar ändå liksom pengar. Yeah. Att gå hit, det tar ett tag. Och det är det enda sätt man kan göra det på som är helt gratis. Även om man kanske får äta lite mer om man ska gå hit. Ja. Yeah. Jag är väldigt irriterad på, för jag kollar på att åka upp till, tror jag det är, men Kebnekaise till sommaren. Mm. Och jag är så irriterad på att om jag kan hitta en till person att samåka med, så är det billigare att vi tar den här bilen än varsin tågbiljett. Mm. Det kan inte kosta så mycket att hålla igång tågstrukturen i Sverige. Nej, vad fan, de renoverar ju aldrig tågen. till att börja. men liksom så här, om det är hundratals människor som sitter på ett tåg. Mm. Hur mycket kan det kosta att framföra ett tåg i 20 timmar? Nej. Inte så mycket. Inte så mycket. Nej. Definitivt inte så mycket. Nej. Så vad händer med pengarna? Nej, jag vet inte vad pengarna är. Vad som händer med pengarna. Mm. Men SJ är väl, ja, det är ju det enda liksom statligt ägda. Men de har ju ett krav på sig att de ska försöka gå med vinst liksom varje år. För att dra in pengar till staten. Och det är ju för att de inte ska konkurrera ut alla privata tågföretag. För de hade inte haft en chans mot SJ. Om SJ bara, vi går back varje år. Ja, just det. Men då kan jag ju tycka att, okej, men vi kanske inte borde ha de andra företagen. Om de inte kan ge oss en lika billig tjänst. Nej. Men alltså, om man då tar ett företag som faktiskt går med back. Mm. Västtrafik. Ja. Du ser ju inga andra bussföretag än Västtrafik som driver på den kollektiva trafiken i Göteborg liksom. Nej. Men det, ska men det är dyrt att, ändå. Ja, men det ska dock sägas att det är ju inte Västtrafik som kör bussarna. Det är olika företag som kör olika bussar. De flesta i Göteborgs innerstad körs av ett företag som heter Keolis. Som du kanske har sett, det står på vissa bussarna. Okay. Det körs av Keolis. Men vissa andra delar av liksom regionen där det också är Västtrafik, så är det inte Keolis längre. Men hur mycket kostar en chaufför från Keolis i... Nej, man kan inte få mycket. Jag vet inte. Nej, men chauffören får kanske inte mycket, men ja, sen ska ju... Företaget ska ju få lite pengar också. men liksom... sedan, om vi kollar på Göteborgs spårvägar, som ju faktiskt är ett kommunalt företag, och de kör ju spårvagnar åt Västtrafik. Mm. Så där är ju liksom... Men varför är det så dyrt? Hur, ja, det är för att alla tjuvåker. Ja. Ja. Alla fan. Hade alla bara betalt så hade det kunnat kosta 10 kronor per biljett. Ja. Men det är ju typ också färre och färre som betalar den större högre de sätter priserna. Så det blir inte bättre liksom. Nej, det är jävla dumt. Men okej, tillbaka till... Tillbaka till det här med medborgarlön. Mm. Och att ja, men vad folk kanske hade liksom spenderat mer tid på självförverkligande och så. Men lite apropå det du sa nyss om att du hade nog ändå, om man bara fick bostad och mat, så hade du nog ändå jobbat för du vill
kunna spendera pengar på andra saker. Yeah. Jag tror nog de allra, allra flesta vill ha mer än bara en mat och bostad. Yeah. Och så på något sätt tror jag typ vi hade haft lika många som jobbade om vi hade mer bra lön. Mm. Jag tror kanske folk hade jobbat mindre. Jag tror inte folk hade haft sina liksom, 8-timmarsdagar. För folk, ja, vad ska man göra med så mycket pengar om man redan har liksom, de största utgifterna avklarade? Men och då på något sätt blir jag lite fundersam över att alltså, då blir ju medborgarlön bara ett fantastiskt skyddsnät som vi egentligen inte förlorar så mycket på. För alla som kan kommer ändå försöka jobba. För man vill ha mer än bara det. Mm. Men det stora problemet med medborgarlön är väl att det ska komma från skatteintäkter eller liknande. Ja, men om folk jobbar och fortsätter tjäna pengar så fortsätter ju staten kamma hem pengarna. Men alla skulle behöva jobba så mycket att... Okej, okay, så om alla jobbade... Mm. Alltså om alla jobbade och alla fick medborgarlön, mm, så har det ju basically blivit att du betalar 10 000 i skatt till staten, de betalar 10 000 i medborgarlön till dig. Och så är det ett nollsummespel. Bara att nu kan folk välja att inte jobba och få 10 000. Och så får andra, alltså så får fem andra betala 10 000, eller 12 000 menar, till staten. Mm. Men samtidigt hade ju kanske de riktigt stora lönerna då fått kapas med knäna. Nu kom jag in här och blev socialist igen. Jag ber om ursäkt. Du är så välkommen. Tack. Men på något sätt är det så här. Alla i Sverige har... Wow. Det var jag på väg att säga. Alla har inte en bostad. Alla har inte mat på bordet. Men de allra flesta har en bostad och mat i Sverige. Och vi har tillräckligt med bostäder och vi har tillräckligt med mat för människorna i Sverige. Mm. Jag vill påstå att så länge vi fortsätter producera lika mycket bostäder och lika mycket mat i Sverige så får folk göra lite vad de vill. Och vi kommer ändå kunna ge mat och bostad åt alla. Eller hur? Ja, men maten ska väl också betalas till den som producerar maten? Ja. Men varför ska den... Eller, det kan den väl göra? Du tänker att de jobbar mindre då, så vi producerar mindre mat? Nej. Jag tänker att om då maten ska ingå i en medborgarlön, så staten betalar för maten till folk. Ja. Så ska folk betala till staten tillräckligt för att de ska kunna köpa all mat. Men vi har redan maten. Eller, vad menar du? Ja, men okej, okay, så då är det väl kanske det antagligen du gjorde tidigare, att maten finns. Men för att maten ska fortsätta finnas, så måste bönder och mejerister, eller vad fan de heter, och alla slakterier och så här, de måste ju få pengar på något sätt. Mm. Annars kommer de att sluta. Eller du tror att de gör open source mat? De ska ju få pengar. De kommer ju få mycket mindre pengar. Eller hur? Ja. Eller alltså, för det de producerar kommer de också bara få så här, bara käka lite. Right. Jag vet inte om det här argumentet håller helt liksom. Men ibland tänker jag på, om man bara ser, nu har vi ju import och export och sånt. Men om vi glömmer det liksom. Och ser, eller bara tittar ur ett globalt perspektiv. Men om vi bara tittar på Sverige. Vi har till och med mat, vi har till och med bostäder. Majoriteten av befolkningen jobbar inte med livsmedel eller bostäder. Om alla de människorna bara slutade jobba. Så hade vi ändå haft både bostäder och mat. Och typ 90% av befolkningen hade varit arbetslös. Och det är något som jag tycker den tanken är lite sjuk, liksom. För varför gör vi inte det, va? Eller för vi vill ha mer, va? Ja, okej. Ja. Ja. Men om några av de 90% då, säger vi, går och jobbar inom liksom, livsmedelsindustrin och så. Ja. För lite, och alla jobbar på lägre timmar där.
Och så har vi så här 80% av befolkningen, eller 70% av befolkningen, räcker nog 80% av befolkningen kvar. Som, okej, men nu får ni får mat och bostad liksom. Vi alla bara får det. Gå och gör vad ni vill. Eller då, och så här, gå och jobba för någonting så att ni tjänar lite mer pengar så ni kan göra någonting annat också. Och av de pengarna de tjänar, skattar vi lite på det. Och så ger vi tillbaka, liksom, så vi fördelar tillbaka det lite till bönderna och så också, så att de också får lite lön. Ja, okej. Okay. Nu är matte på väldigt abstrakt nivåer, men... Ja, jag tror jag börjar... Låt mig först förklara att, vad jag tror att du sa, ja. så att jag är med dig. Det blir bra. Matproducenterna tar del av sin egen mat, så mycket de behöver, och resten... Så det blir typ deras lön av detta. Och så blir resten till samhället i övrigt. Mm. Och delas ut. Och då blir deras liv inte annorlunda från vad det är nu. Nej. Och alla andra format som bara finns där. Mm. Vilket de fick innan också. Men de var tvungna att jobba för det. Ja. Och därav så... Om man bortser från vad folk kommer vilja ha och så här, så kan folk vara arbetsbefriade. Mm. Okej. Okay. Om man nu gör... om man sätter den strukturen i bruk. Tror du inte att på grund av sån här... vad heter det? Demand och den andra? Efterfrågan. Utbud och efterfrågan. Jajamän, de två. Utbud och efterfrågan. Av andra saker, tjänster, produkter och liknande, så kommer man ganska snart hamna i ett samhälle som påminner väldigt mycket om det vi är i nu. Där liksom, okej, okay, vi vill ha bra tänder också. Ja, men då är det några som är taggade på att vara tandläkare. Mm. Och vi vill ha telefoner, och då är det några som är taggade på att bli Ericsson. Mm. Eller liknande liksom. Mm. Ja, men jag tror vi hade landat, och det är lite mitt argument, jag tror vi hade landat i ett väldigt likt samhälle, förutom att ingen hade varit hemlös och ingen hade varit hungrig. Mm. Ja, okej. Okay. Yeah. Och helt plötsligt löser jag mänsklighetens största problem i Sverige. Jag flyttar upp hela befolkningen ett steg i behovspyramiden. Ja, det här är nog den bästa pitchen för medborgaren jag har hört. Och sen applicerar vi det globalt. Ja. Ja. Det... Och där löste vi stora problemet plötsligt. Ja. Ja. Det är ganska sjukt. Om jag försöker analysera den här planen logiskt och så här. Mm. Så hittar jag inga fel i den. Jag vet. Inte jag heller. Jag tror inte på mig själv. Det känns inte som att det här kan vara så enkelt. Som jag målar upp det. Och det är klart, jag har ju förenklat mycket liksom. Men jag vill verkligen att det kommer en marknadsliberal och säger att my friend liksom, det här funkar inte. Mm. Men, och har ett riktigt bra argument för det. Ja. Yeah. För det här är lite så här, det krossar min vilja att... Ja, det känns som att man på något ställe har råkat göra ett cirkelargument och så är det bara kört. Ja, exakt. Ja. Men ja, men på något sätt, om vi, jag menar, vi måste ett mål jag tycker att vi borde ha som samhälle, och som vi väl typ har som samhälle, är att se till att liksom lösa allas grundläggande behov och sen liksom gå uppåt därifrån. Och därifrån lite individualistiskt liksom. Det är ju FNs liksom, mänskliga rättigheter och så. Att alla ska ha rätt till massa saker. Mm. Och det ska alla ha rätt till. Alla ska ha det. Och sen får vissa, jag menar, att åka vattenskidor är inte en mänsklig rättighet liksom. Så det är okej om det är några få förunnat. Men det känns ibland som att vi lite har kommit ifrån det. Och vi pratade lite innan om så här... dagens vänster i liksom om det är riksdagen då, liksom svensk politik, att
Ja, men att den kanske brister lite. Och en sak jag tänker på ibland är att man har lite kommit ifrån det här att ja, men ska vi inte lösa allas grundläggande behov först och på något sätt liksom. Den medmänskligheten, mm. den vänstern hade jag velat se ja. Som gick ut och istället för att säga vi ska beskatta de rika för de har det bättre. Som istället kom ut och sa ingen ska gå hungrig i Sverige, för att lyckas med det ska vi beskatta de rika. Ja. Ja, sure. Det håller jag med om. Mm. Det är en mycket bättre take på det. Mm. Och på något sätt känns det som att, jag menar, det var ju typ franska revolutionen, liksom, bröd åt folket. Och vi har lite tappat det, för de allra flesta går inte hungriga. Men det sjuka är ju att vi kan inte sluta bara för att majoriteten går hungriga. Det var inte tanken, det var inte ideologin. Nej, right. Tanken var att alla skulle få bröd. Och jag vet inte, det är så sjukt att vi pratar elstöd i Sverige. När alla har inte ett tak över huvudet. Alla har inte ett eluttag. Mm. Mm. Och trots det ska liksom... Och jag menar, man kan ju dra det här till att liksom, ah, men folk som har sin bubbelpool på över vintern fick mycket pengar. Men jag tycker även att jag liksom som kan gå hem och sätta på min ugn. Att jag ska få pengar tillbaka liksom. När vissa människor inte har en ugn. Ja. Det är skevt. För, skevt. Och, ja, och det hade varit om det är... Jag menar, man kan ju snacka om omfördelningspolitik. Att ta pengar från personerna med bubbelpool och ge dem till personerna som lever i en hyresrätt på ett rum. Liksom. Ja, okej. Okay, ja, det kan vi göra. Jag kan köpa det argumentet också. Men om vi släpper de argumentet tag och bara, ja men, de grundläggande rättigheterna, FN har sagt vad det är. Vi ska liksom ge mat, husrum, kläder, vatten. Okej, okay. Nu fixar vi det åt hela befolkningen. Och vet du vad? Jag tycker inte du ska behöva visa upp ett svenskt medborgarskap, ett pass liksom, för att få vatten i Sverige. Vi har så mycket vatten. Ge vatten till alla som är i Sverige. Ge mat till alla som är i Sverige. Oj då. Nu börjar vi se problem. Jag köper vatten. Men... För det har vi. Ja. Mm. Men okej, okay, så jag skulle typ kunna köpa mat också. Men problemet med de... Coolt. Slut på batteri på den. Det är lugnt, för jag har ett extra med mig. Okej. Okay. Var vi? Ja! Jag sa att jag sa det här om att alla i Sverige borde få mat, vatten och husrum. Och sen så sa jag även att vi borde ju inte kolla pass för det, utan alla borde ju få det. Mm, ja, just det. Och min skepticism till att inte kolla pass där, det är att då vill plötsligt väldigt många komma till Sverige. Mm. Och då kan det bli ett problem med mattillgången. Och jävlar vad vi knyter ihop säcken nu. Inte för att vi ska sluta, men snacka om orättvisor i samhället. Ja, sure. Så det är därför du också säger och sen gör vi detta globalt. Ja. Plus att jag vet inte om jag alltid riktigt tror på det där argumentet med att ja, men då kommer alla komma hit och så klarar vi oss inte. Typ för Sverige blir överblandat liksom. För vi är så snälla mot alla. För, jag menar, hur tjänar nationer pengar? Det är skatt. Alltså stater tjänar pengar på sina invånare. Det ligger inte i någon stats intresse att människor ska lämna. Det är liksom ekonomiskt dåligt. Sure. Och därför tror jag att så fort det här börjar hända, liksom, i stor skala, så kommer folk... Alltså, länder kommer försöka få tillbaka sina invånare. Och då har vi ju helt plötsligt typ förutsatt då fri rörlighet globalt. Det var en stor förutsättning. Så har vi ju typ utbud och efterfrågan ish bland länder där medborgare är konsumenter av vad staten kan erbjuda. Och det hade varit coolt. Om så här. Ja, just det.
om vi har en så pass fri rörlighet så alla bara flyttar på sig till det bästa landet hela tiden. Mm, just det. Tills vi till slut har jättebra länder överallt. Och alla länder vet att vi kan inte börja fucka upp. För då sticker alla. Och då har vi inga pengar liksom. Och då kollapsar samhället. Och det vill vi inte. Så alla stater börjar värna om sina medborgare. Ja, det är ju en ganska ball tanke. Ja. Det låter jävligt... Alltså, vilken cool värld. Där staterna liksom kämpar om att få bäst levnadsförhållanden för att ha så mycket befolkning som möjligt. För då hade man ju helt plötsligt vridit på maktbalansen mellan stat och medborgare. Mm. Vilket ju är så det ska vara egentligen med en demokrati. Att medborgarna har makten över staten. Yeah. Men det oftast inte riktigt blir så i praktiken. Även i demokratier. Nej, du vill applicera den fria handeln på statlig nivå istället för på företagsnivå. Och där skar vi socialisten vid knäna. Nej, men det kanske är där kapitalismens hem är. Jag säger... Ja. Alltså det är som statsskick. jag tror till exempel att kommunism är värdefullt i ett samhälle, men att det har placerats på fel ställe. Mm-hmm. Den har placerats i staten ofta. Men gör sig mycket bättre i open source, Burning Man och sådana ställen. Mm. Och det kanske är så att kapitalismen också är felplacerad. Att den skulle kunna funka på det sättet. Men jag sitter också här och funderar. Medborgarlön och folk flyttar till det bästa landet. Mm. Det känns som bara en extrem av vad som redan hänt i Sverige under 10-talet. 2010-talet då. Mm. Och där då vi har haft en stor invandring och de som inte kommer igång med jobb direkt man får bidrag tills man kommer igång med jobb. Mm. Och bidraget på sätt och vis kan ju reflektera liksom fungera som en medborgarlön. Mm. Så jag funderar, har detta hänt i Sverige? De mediaintag jag fått säger att det inte har hänt, utan att det har blivit sämre. Hur menar du? Vad är det som har hänt? Eller vad är det som inte har hänt? Att så många som kommer hit börjar jobba att det blir netto positivt för Sverige. Och Sverige vill ha kvar detta folket. Ja. Nej, det vet jag inte om det har blivit. Det känns som att... Men det pratar man ju ofta om. Att så här, har vi tjänat pengar på... Invandringen. På invandringen. Ja. Yeah. Men... Och jag menar, det kan man ju diskutera om. Och någonting som jag tycker är kanske lite tråkigt egentligen. Jag tror det är en stor del till att Sverigedemokraterna kom till makten och blev stora. Att de började prata om det här. Att invandringen kanske kostade mycket. Men det enda som folk kontrade med var att nej då, vi tjänar pengar på invandringen. Och man drog liksom det ekonomiska argumentet. Mm. Istället för att gå tillbaka och dra det mänskliga argumentet. Att vadå tjäna pengar? Nej liksom. Vi tjänar inte pengar på att de här människorna kommer hit och inte jobbar. Och nej, vi tjänar inte pengar på att vi har folk som är liksom funktionsnedsatta i Sverige. Betyder det att vi ska skicka ut dem? Avliva dem? Sätta dem i arbetsläger? Nej, liksom. Det är inte många som tycker det. Det är ingen som tycker det. Och det är ingen som tycker att så här, ja men släng dem över gränsen. Eller så här, alla som inte bidrar tillräckligt till Sveriges ekonomi får inte vara här. Jag menar, barn. Eller liksom... Men sure. Pensionärer. Det finns så många personer som vi värderar för deras mänskliga värde istället för deras ekonomiska värde. Och det är på något sätt, det måste ju vara grundinställningen. För annars kan vi ju glömma det här med mänskliga rättigheter och friheter. Utan då handlar det bara om människors möjlighet att bidra ekonomiskt till samhället. Ja. Ja. Men hur får du då, hur kopplas detta till... Just det.
att folk flyttar mellan länder och landet med bäst förhållanden vinner. Ja. Så jag vet inte, jag menar, många argumenterar ju om huruvida Sverige har tjänat pengar på det eller inte. Liksom. Men jag vet inte, jag tror nog inte heller det egentligen. Att vi har tjänat så mycket pengar på den ökade invandringen. Men samtidigt tror jag definitivt att de länder som människor har flytt ifrån har förlorat ekonomiskt på det. Ja, yeah, sure. Och det tror jag är den stora poängen. För jag menar, när folk kanske kommer hit från helt andra länder, liksom från andra sidan jorden eller liknande. Inte så många som lyckas ta sig från andra sidan jorden kanske, men ja. Då behöver vi ju lägga tid och energi på det här som heter integration. Och det behöver framförallt liksom personer som kommer hit behöver liksom integreras i samhället och lära sig ett nytt språk. Och liksom nya liksom sociala och samhällsnormer etc. För att kunna bidra ekonomiskt då till samhället. Medan i deras förra land så, alltså de bidrog ju redan ekonomiskt. Yeah. Det var inte... Det är inte som att bara för att folk kommer hit och går på bidrag, vilket de flesta, jag har ingen aning liksom, de som kommer hit och bara går på bidrag, men folk som gör det är inte som att de gick på bidrag i Syrien. Nej, sure, sure. De liksom arbetade där. Och ja, så därför tror jag att det kan funka liksom, med den globala rörligheten. Men sen har vi inte global rörlighet heller. Nej, och folk kan inte fly från alla länder. Dels det, och dels så... Det är liksom stora kulturella skillnader som gör integration svår. Mm. Och som vi inte vill bli av med. Jag vill inte bli av med de stora kulturella skillnaderna mellan olika geografiska platser i världen. Nej. Tycker det är ganska ballt att ha de här olika kulturerna och hundratals språk och allt vad det är liksom. Mm. Så när du än säger liksom, och så gör vi det på en global skala. Varje gång jag hör det så känner jag att det är inte det som globaliseringen ska göra. Den ska knyta samman människor, sure, men att applicera samma samhällsstruktur runt om i världen, det skadar kulturmångfalden för mycket. Fast, ja, jo. Men jag menar, vad jag föreslog där var liksom en samhällsstruktur som fokuserade på att lösa de grundläggande mänskliga behoven. Mm. Och att vi i någon del av världen skulle ha... Alltså, jag tror alla vill det. Oavsett kultur. Yeah. Jag tror alla kulturer, liksom, oavsett var du kommer ifrån, så vill du att människorna i ditt lokalsamhälle, framförallt, liksom, men även globalt, ska ha de grundläggande behoven uppfyllda. Ja, så men sen kan man ju definitivt liksom argumentera för, jag menar, hur uppnår vi det? Och där kan man väl liksom komma med olika lösningsförslag, men... Jag tycker att det jag sa var rätt bra. Men det kanske alla tycker. Ja. Och jag skulle nästan vilja gå vidare ända bort från medborgarland. Vi har pratat om det och saker runt det väldigt länge. Mm. Jag har en liten tanke på vad socialismen bör göra för samhället. Mm. Och min tanke är att... Du blev flaggad av YouTube, precis. Nej, men alltså så här... skola tillgänglig för alla, betalad av staten. Mm. Sjukvård tillgänglig för alla, betalad av staten. Mm. Och alla de här institutionerna som skapar förutsättningar, betalad av staten. Mm. Västtrafik kanske också då, som skapar förutsättningar. Du behöver inte körkort, du behöver inte en dyr bil. Nej. De grejerna, liksom statligt finansierade, men inte finansiera privatpersoner genom bidrag. Och inget elstöd. Det är inte där socialismen ska verka, tänker jag. Nej. Utan ge lika förutsättningar. Ja.
Och sen får folket göra, välja livsväg själv och ja. Se till att överleva själva. Mm. Jag håller med, men grejen är att enda anledningen till att vi har bidrag idag, det är ju för att folk inte har råd med de grundläggande behoven. Saker som jag ju anser att staten borde stå för. Som att du ska få mat i magen och ha ett tak över huvudet. Liksom. Det är liksom, det får ju folk bidrag för. För att de ska kunna ha råd med de grejerna. Men det är lite konstigt att vi inte har det egentligen. Att så här, om du bryter benet så fixar vi det. Om du är hungrig, sucks to be you. Fast nu ger vi bidrag då istället. Så vi ger pengar till folk. Men, ja. Ja, men, ja just det. Vad är alternativet? Hade det kunnat gå att ha så här statligt finansierade restauranger med skit i mat? Men matkuponger är väl en grej liksom. Right. Hade han inte det under krigstiden? Jag vet inte riktigt. Fan, jag minns att mina föräldrar hade sådana matkuponger ett tag. Mm. Aldrig. Så känns det jävla off från hur jag lever idag liksom. Ja. Bara så här, en bok med massa papper som var värd att pengar. Ja. Det är inte samma sak som ett betalkort. Inte riktigt. Eller Swish. Men vad tänkte du något mer med det? Att man borde få tjänster istället för bidrag? Eller... Nej, jag ville mest höra ditt svar på det. För det är nog det. Att jag tycker att så länge man inte får mat och husrum som tjänst av staten så behöver man ju få pengar. För det då. Mm, mm. Men jag tycker alltid att pengar är ett sämre sätt att ge någon något. Yeah. För du ger ju inte faktiskt det de ska köpa för pengarna. Utan du ger dem bara möjligheten att köpa det. Eller köpa något annat. Ja. Yeah. Är det så i praktiken som bidragssystemen funkar idag? Hur menar du? Jag har liksom en fördom om att man kan leva ganska gott på bidrag om man vet hur man ska fråga staten liksom. Mm. Så här, stärka barnbidrag och liknande saker. Det tror jag är svårt att stärka barnbidrag. Men jag vet inte. Du måste ha barn. Yeah, right. Ja, och de måste vara personer liksom, som du registrerar. Ja. Nej, men visst pratar man om bidragsfusk en hel del? Ja, det gör man ju. Ja. Men jag vet inte riktigt vad det är för fusk. Ah, okej. Okay. Ärligt talat. Då är vi en stalemate. Ja. Jag jobbar ändå för staten. Ja, det gör det. Det gör jag. Ja, då. Om inte du kan det så kan ju uppenbarligen ingen. Nej, uppenbarligen. Men jag kunde å andra sidan inte förklara varför jag fick skatteåterbäring. Så. Men okej. Okay. Du hade en take från din bok. Ja, men vi har typ redan... det var lite det här med att låta folk gå hungriga. Man borde inte låta folk gå hungriga. Ja. Ja. Vi har gjort så mycket framsteg i mänskligheten. Vi har kommit så långt de senaste 200 åren. Det är så mycket som har hänt. Vi har varit på månen. Ja. Det är så bisarrt. Och det... jag har en kusin som bor i Kanada. Jag kan ringa honom nu. Ja. Jag kan prata med honom. Jag kan se hans ansikte i mer eller mindre realtid. Och jag kan flyga till honom. Jag kan vara där om liksom inom 24 timmar. Men fortfarande går folk hungriga och dör av svält i världen. Har vi egentligen kommit någon vart?